Tja, nu är vi uppe i Stockholm. Vi är på Sveriges bästa bilverkstad, Speedy i Högdalen. Yes, där jobbar Per. Oj, mitt hår. Så lämna in lilla Pellan där. Lite kärlek. Lite på. Kärlek. Mm. Är det en hon alltså? Det är därför den är så långsam. Så jag ska vidare in mot Norrmalmstorg. Jag har ingen aning vad det ligger. Jo, jag vet typ. Så jag ska ta en sån här tunnelbana. Så får vi se om jag hittar in till stan. Och du ska vara kvar här. Ja, vara här på Speedy. Ja, ska börja jobba här. Ni får se mer av mig och med Celsius. Nej, inte bilmäklinda. Jag ska vara med Celsius idag och de var event på Norrmalmstorg. Hänga där lite. Sen ska vi vidare ut till din bror i eftermiddag kväll. Ja, grilla. Yes, och träffa lilla Vilma. Och spela spel. Vi ska spela mitt favoritspel, Ticket to Ride. Mm. Någon som har spelat. Jag är bäst. Får se om Nadia klår dig. Kanske. Jag är med T-banan och Stockholm. Inte helt van vid det här, men nu har jag lyckats lista ut systemet och jag förstår hur det fungerar. Jag ska nog komma rätt den här gången i alla fall. Jag har åkt fel några gånger när jag varit här. Men det är kul. Det är spännande. Jag tycker alltid det är kul att komma till så här nya länder och se hur kollektivtrafiken fungerar. Typ Ryssland, tunnelbanan var där och allting. Prag har de så spårvagnar på gatorna, precis som typ Göteborg. Där lyckades jag inte betala dock, jag förstod inte vad jag skulle göra, så jag åkte gratis där. Nu ska vi vidare till Norrmalmstorg. Han är den värsta inspirationen ever. Jag har följt han sedan 2 år sedan tillbaks fitnessfestivalen, första gången jag såg honom. Men han har inspirerat mig till att bygga min kropp där den är idag. Tack man. Så in och kolla hans YouTube-kanal, vi länkar den här nere. Jesper Munoz. Så nu är det paus här. Vi ska se vad jag kan hitta i min matlåda som Linda fixat till mig. Jag har ingen aning om vad det är. Jo då, kan vara kyckling. Tänk om det är något för kyckling och ris. Oj, jävla sopa! Hålla lite nu. Så nu ska jag säga farväl till hela Celsius-gänget. Jag tog med mig en ananaskokos, det var faktiskt länge sedan nu. Riktigt skönt att få en koffeinkick här. Nu ska vi alltså ta T-banan till Farsta och möta upp Linda där. Sen ska vi ut till hennes bror ikväll. Ingen träning idag alltså. Förhoppningsvis blir det träningspass imorgon med Arskan innan Better Bodies-eventet. Det ska bli sjukt kul med Better Bodies-eventet imorgon. Träffa Branch Warren, Guy Sister Nino med flera. Linda Hillersham. Tja, nu på väg ut till Nacka va? Yes. Och det är typ någon skogsbrand eller något här framme. Ser inte så bra ut va? Det är ett vlogging setup though. Någon som har zoomat på den här. Zooma in eller. Så nu är vi ute i, vad heter det här stället? Nu är vi ute i Saltsjöbo. Saltsjöbo.
Jag har sålt många spel här ute, minns jag när jag hade min webbshop. Jag har alltid undrat var det låg. De bara stod att de bodde i Saltsjöbo och jag bara okej. Okay. I don't know where that is. Det är rika barn som köpte spel. Gammal skylt. Ny skylt. Ut på sidan där. Vi är nere vid hopptornet och kände lite vattnet. Inget bad idag, men det känns ganska skönt vädret här. Ny dag nu. Vi hade en bra kväll igår med riktigt gott grillat spelkväll. Vi spelade Ticket to Ride. Jag lyckades vinna två poäng för Elinda. Men nu ska jag ta T-banan in till Odenplan och träna på Delta Gym tillsammans med Ashkan. Så vi ska köra lite armar. Det blir inte. Vi har planerat ett 8-timmars armpass, men det blir inte idag. För vi ska vidare direkt därifrån till Better Body Svensson. Så det blir ett kortare armpass idag. Framme på Odenplan. Så vi bara hittat ett Delta Gym också. Sen ska vi träna armar. Vi ska plocka upp en Celsius gåva som har en kall i vägen här. Det blir dagens PVO. Så nu är vi nere i grottan. Nu är jag väg och reser här. När det inte är så seriöst. Inte med riktigt alla tillskott som man brukar använda annars. Men jag har med en BCA som jag kör underpasset, sippa på. PVO, din Celsius idag. Du är bra. Har vi här med gamle räven Ashkan. Ja! Han håller ju superform nu. Ni som följer honom på Instagram har säkert sett. Vi gör vårt bästa här. Det ser jävligt bra ut. Shredded 365. Vi ska köra lite armar idag. Det blir vartannat sätt. Biceps vartannat sätt. Triceps tänkte vi. Så bara sluta vi på. I came from the bottom, but I'm coming to the top. Like some testing your will, how much faith do you got? Your foot's on the line, will you ever take a shot? I score the game when it points, when it zeros to clock. I've came to find that life's a test. There's no cheating either, just work is stress. If no money's provided, you're eating less. Bills on the table and pain in your chest. You promise you'll pay for the things that you can't. You want the whole world, but it's burning in your hands. You ask if it help, no one hears you in the stands. A crowd full of friends you can never call fam. They love you then, but they don't love you now. Your whole life seems to be crashing down. You never feel safe when there's no one around. So if you feel like giving up, you gotta stand your ground. No one else can ever try to tell you otherwise. So stop trying to be just like the other guys. Fake the haters who live in this, see you feeling like. Fuck the coaches who judge it cause it's shape of size. If you ever wanna make it, you gotta show effort and show dedication and crave it like basically nothing else matters. But getting that paper and that education, just take it from me. I ain't doing this shit, the rap with a mouth. Jag har det jag har gjort, men jag tycker det är bra. Jag hittat en, jag ligger på underskott. Men jag har hittat en balans där man inte, alltså där du inte går in i väggen. Så jag ligger 500-600 underskott, men jag äter ändå 283, vilket är ganska mycket mat ändå. Och jag försöker hela tiden träna så tungt som möjligt. Mindre volym, högre frekvens. Och cardio varje dag, men inte överdrivet. 40 minuter begränsat. Men kör du någon dag du kör högre? Ja, lördag. Eller jag har börjat med det. Säg, shit eller räknar. Ibland blir det shit. Men det jag räknar handlar ungefär på nästan dubbla intaget. Ja. Ungefär. Så jag har forskat lite i det. Men när jag har spårat och käkat typ 5 och 5, ja, då har inte formen blivit sämre för det. Nej. Men det har varit ett tag när jag gick flera månader utan cheat, då började min förbränning att stanna av. Mina leptinnivåer var helt. Och då när jag kom till gymmet, alltså det var som gummi. Det var, och då kände jag att jag gått in lite för hårt. Och därför tänkte jag hitta man en balans. Och jag tror om den dagen bakom, jag har ett utsatt datum för att tävla eller fota. Om man sänker 300-400 till, och då kommer det bli liksom, ta sig nästan lite. Så det känns bra. Ja! Så, kom igen! Wow! Så, bromsa rätt tillbaka.
I'm an OG. No, I do this for my fam, for my city, and for me. Cause honestly, I throw a middle finger up to those who don't believe. So if you want it, get it. Don't ever give up. You got it. You wanna make it, then chase it. No one can stop you. Stop you. They're gonna hate you, but let them hate you. That's fine. Cause if they stand in your way, then you gotta leave them behind. But if you want it, get it. Don't ever give up. You got it. You wanna make it, then chase it. No one can stop you. Stop you. They're gonna hate you, hate you. But let them hate you, that's fine. Cause if they stand in your way, then you gotta leave them behind. People will always try to bring you down, but that's a part of life. Imaginary action when they see your name up in the lights. Det är i alla fall vi ska köra första biten så när jag får kameran. Just be the best that you can. Only those who love you will be there in the end. Stick with those in your defense and leave alone your phony friends. Stay on track, don't fall behind. Either chase your goals or fall in line. Bullshit is only a waste of your time, so go with your gut and stay on your grind. I wanna wake up the world. Someone's gotta hear my message. This is food for your thought. Take it as easy ingestion. I won't leave you in question. Just a lasting impression. I'm trying to speak the truth, so take heed to my lessons. This is honestly the most honest things I've said in a while. In life you'll always be judged. Eternal so. But never ever fall to denial. You're finally on the clock, meaning your time is now. You want it, get it, don't ever give up. You got it, you wanna make it, then chase it. No one can stop you, stop you. They're gonna hate you, but let them hate you, that's fine. Cause if they stand in your way, then you gotta leave them behind. But if you want it, get it, don't ever give up. You got it, you wanna make it, then chase it. No one can stop you, stop you. They're gonna hate you, but let them hate you, that's fine. Cause if they stand in your way, then you gotta leave them behind. Så nu för att hinna med innan vi ska sticka så kör vi subset på sista triceps och en biceps, bicepsövning. Dynan lågt så jag har fått bra stretch i trickan så jag kommer djupt ner med armarna. Så. Arkan, finns det matlåda? Ja. Vi säger hejdå till din man på Delta Inn så ses nästa gång. Okej, okay. Hejdå. I feel paralyzed.